Utskottets betänkande 11, regional utveckling. Ordet för anförande går först till Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr talman. Ämnet är regional tillväxt och detta betänkandet handlar ju om allt näringsliv och alla förutsättningar som vi har i vårt avlånga land från norr till söder. Och därmed så innefattar det ju också då många politikområden som är utanför just det själva regional tillväxt. Och här finns ju också då EU-medlen som man söker från svenska regioner för att utveckla hemmavid. Moderaterna vill att människor ska kunna leva, bo och arbeta i hela Sverige. Och vi ser potentiella utvecklingsmöjligheter för den svenska landsbygden. I fokus för det resonemanget står företagen och försörjning. När människor kan livnära sig på landsbygden kommer det inkomster till kommuner och hjulen snurrar på. Det är drivmotorn för att få en levande landsbygd där människor kan livnära sig. Genom att bland annat göra det enklare att starta och driva företag även på landsbygden kan det skapas fler möjligheter för människor att leva, växa och verka. Därför är det viktigt att identifiera hinder, undanröja dem och främja möjligheter att bo och driva företag och skapa jobb. De höga priserna på drivmedel har skapat problem för såväl jordbruk som åkeribransch och andra näringar. Människor har fått det dyrt att pendla till arbete, att ta sig till aktiviteter och att uträtta ärenden. Jordbruket har dessutom fått priser på konstgödsel som gör att de ska bära ännu större kostnader. Och samtidigt så pågår det en omställning som gör att man gärna ser att de ställer om sin maskinpark från en dag till annan. Och när man resonerar så har man inte riktigt sett jordbrukets vardag. Gårdar har lagt ner och jag har nog aldrig haft så många samtal med lantbrukare som jag har haft den sista tiden. Bilderna på sociala medier handlar om tankar, en traktor för 9000 kronor. Och med den kommentaren, hur ska det då bli när vi ska sätta igång förskörden? Det är en desperat näring som tar till orda. En livsmedelsstrategi från regeringen som istället för att utveckla skapar krispaket för lantbruken. Och för att de överhuvudtaget ska överleva. Det här är helt fel väg att gå. Ett viktigt beslut som också påverkar landsbygdens besöksnäring är frågan om att kunna sälja vin på gårdar. En del i strategin för besöksnäringen och arbeten på landsbygden. Den här frågan som är viktig i kontexten av att besöksnäringen behöver göra många nya tag och omtag att man verkligen behöver sätta fart på hjulen. Det gör också att man skulle behöva kunna erbjuda de här fantastiska vinresorna vi skulle kunna ha i vårt land. Regional tillväxt handlar i vårt land om långa avstånd, omfattande landsbygd och glesbygd. Det krävs samverkan mellan regioner för att landet ska hålla samman med nätverk för infrastruktur. Det handlar om fungerande väg, järnväg, bredband och flyg. Dessa olika trafikslag utgör noder och nät för att Sverige ska kunna vara välplanerat för såväl transporter som export och import. Där Europa utgör en stor del av avsättningen för våra produkter och tjänster. Vi moderater menar att teknikutveckling går hand i hand med hållbar utveckling och vi vill inte avveckla utan vi vill utveckla. Tydligen så går det att ge stöd till flygplatser när Miljöpartiet lämnade regeringen. Det är bra. Ängelholm och Mora är två exempel på detta. Men jag är bekymrad om vad som kan hända framåt om Socialdemokraterna väljer att kroka arm med Miljöpartiet igen. Vårt land behöver noder som gör att det går att ta sig runt i Sverige och det ska fungera. Herr talman, långt ifrån alla har kunnat ställa om sina arbeten och jobba hemifrån under pandemin. Yrken kräver att man tar sig till arbetsplatsen och tydligast är då sjukvården. Äldreomsorgen är ett annat exempel och industrin är tredje, för att ta några. Långt ifrån alla bor i Stockholms län och kan köpa ett månadskort för 970 kronor. Yrken finns runt om i landet och utanför kollektivtrafiken. Många kvinnor har sina arbetsplatser inom offentlig sektor. De jobbar helger och nätter och måste använda bilen för att kunna ta sig till och från arbetet. Dessa kvinnor är förlorare på Socialdemokraternas omställningspolitik. Och bor de dessutom i södra Sverige så ska de betala höga elräkningar. Så tillsammans så gör detta människor fattigare. Och det är också fel väg att gå, att sätta tumskruvar på människor i vårt land. Herr talman, strax innan jul i december debatterade vi mackdöd, eller om man så vill drivmedelsstationer. Med att den sista juni i år så är sista dagen för mackarna att ha de här gamla utrustningarna
till drivmedelspumpar. Nya blandningar av drivmedel gör att man måste byta för att inte rören ska frätas sönder. Och den här frågan har då diskuterats lång tid. Vi har ännu inte kunnat få ett svar på den. Men i förra veckan så uttalade Mikael Damberg i en interpellation med en partikamrat till mig att pengarna går att söka. Detta fick organisationen Småföretagarna att reagera och agera. De vill veta hur det ska gå till, för den informationen finns inte. Kanske får vi klarhet här idag av Socialdemokraterna. När jag ändå är inne på tankställen så är Moderaterna för att fortsatt förstärkt drivstöd till små butiker i sårbara utsatta glesbygder. Effekten av att stöden träffar rätt är mycket viktig för att inte slå ut eller påverka annan verksamhet, och därför ser vi att det förstärkta stödet noggrant följs upp och utvärderas av ansvarig myndighet så att man kan säkerställa att det blir avsedd effekt. Det finns också anledning att se över möjligheten att genomföra en mer behovspassad prövning vid ansökning av driftstöd utöver de uppställda grundkraven som finns idag. Vid beviljande av driftstöd bör man även ta hänsyn till kostnader som följer av en eventuellt påtvingade investeringar med anledning av till exempel nya lagar och EU-regler som ska följas. I veckan hade jag förmånen att få lyssna på seminarium Yrkeshögskolan. Jag ser det som en viktig del i att matcha arbetskraften. För att stärka kompetensförsörjning på lång sikt krävs utbildning med vuxenutbildning, högskola och universitet med hög kvalitet. Men vi behöver på kort sikt få människor att välja yrken så vi kan klara tillväxten framåt för jobb, företag och välfärd. I mitt eget hemland så har vi inte den tillväxt vi borde ha med våra förutsättningar. Nu har vi en ökad arbetslöshet. Det är samma del av landet som också står utan planerbar baskraft efter att Ringhals 1 och 2 stängt ner av regeringen och som drabbar enorma många människor med höga elpriser för såväl företag som konsumenter. Det är dyrt att ha fryshus, att köra kök, ugnar och att hålla fastigheter uppvärmda. Herr talman, Sverige ser olika ut och många frågor påverkar delar av landet som ligger utanför storstäderna. Som ett exempel kan man ta skogsbruk och lokala potentialen och hinder då påverkar. Den här ökade arbetslösheten i mitt eget län talar om ett län där det borde vara större tillväxt. Det är oroande signaler. Matchning behöver komma på plats och Arbetsförmedlingens uppdrag borde förändras i grunden, helst i förrgår. Det går inte att arbeta med människor som man ska mäta med att man söker arbete. Det måste vara arbete man kommer till och att man får ett arbete som står i fokus. Det går inte heller att ha ett system där den arbetsprövande ska redovisa tre ställen då den är sjuk. Företaget ska ha en information, uppdragsgivaren och Arbetsförmedlingen. De svenska trösklarna av byråkrati som byggs upp är jobbfientliga. Just nu är Sverige inne i en tid av en hel del problem skapade av politik av en regering. Jag hoppas att det går att ändra i september. Och herr talman, jag står givetvis bakom alla våra reservationer. Men för tids vinning så yrkar jag bifall till reservation 1. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, inledningsvis yrkar jag bifall till reservation 20 i näringsutskottets betänkande 11, regional utveckling. Men Sverigedemokraterna står naturligtvis bakom samtliga våra reservationer i betänkandet. I dagens debatt om regional utveckling kommer jag ta mig friheten att tala ur ett Norrbottens perspektiv. Det må så vara att det uppfattas som både anekdotiskt och som en flört med den egna valkretsen. Men syftet är att beskriva en verklighet som människor i såväl Norrbotten som i andra delar av vårt långa land kan känna igen sig i. Jag bor i Gällivare. Om jag och min familj vill åka och titta på exempelvis SHL-hockey så har vi ganska precis 25 mil att köra enkel väg ner till Luleå. Då talar vi inte om motorväg, nej, utan mestadels om vanlig landsväg utan mötesseparering. Landsväg som dessutom bitvis är i ganska dåligt skick. Om jag och min familj vill handla på någon av de större butikskedjorna eller lämna in min Volkswagen på en märkesverkstad är det i bästa fall 12 mil till Kiruna, men oftast 25 mil
ner till Luleå som gäller. Och om någon av oss blir sjuk och får en remiss till Norrlands universitetssjukhus i Umeå så talar vi om 50 mil enkel väg för att gå till doktorn. Det går därför inte att tala om regional utveckling utan att tala om 1. drivmedelspriser och 2. den eftersatta väginfrastrukturen. För så här är det, herr talman och ärade ledamöter. Regional utveckling bygger på att vanligt folk vill bo, leva, arbeta och driva företag i hela landet. Och om vanligt folk uppfattar det som oattraktivt eller helt enkelt för dyrt och besvärligt att bo utanför storstadsmyllret så kommer delar av landet att avfolkas. Företagarna försvinner, arbetskraften flyttar, skolorna avvecklas, mackarna läggs ner, affärerna går i konkurs. Allt medan de företagare som finns kvar får det allt svårare med rekryteringen av arbetstagare som inte längre anser sig ha råd att arbetspendla. Vi kan stå här i den här kammaren och svänga oss med fagra ord, men när svenska arbetare tvingas betala världens högsta pris per liter diesel för att ta sig till och från sina jobb, så är det något som är fundamentalt fel. Den socialdemokratiska regeringen, nu i ensamt majestät men tidigare tillsammans med Miljöpartiet, bedriver något slags omvänd Khmer Rouge-politik där människor som bor på landsbygden utgör deras primära måltavla och ska fördrivas. Inte med våld utan genom olika skatter, pålagor och försämringar av levnadsvillkor. Hårda ord kan tyckas, men missnöjet och ilskan, inte minst över drivmedelspriserna, är så kompakt att man kan ta på den på många håll i landet. Eller som en tidigare kollega till mig som jag träffade häromdagen på affären sa: den där statsministern som tillhör Arbetarpartiet skulle bara våga sig hit i gruvan så ska hon få se vad vi arbetare tycker om henne. Och så är det. Det kokar bland väldigt många människor man träffar. Men det är inte bara de skandalöst höga drivmedelspriserna som gör vanligt folk förbannade. Även om just drivmedelspriset är en av de hetaste potatisarna just nu. Hotet om att få långa, långa vägsträckor, nu menar jag väldigt långa sträckor som är tiotals mil långa, hastighetssänkta för att nödvändiga reinvesteringar uteblivit, det skrämmer. Och hotet om kraftigt försämrat reseavdrag, det skrämmer. Och hotet om att förlora sitt ADSL-bredband för att Telia avvecklar kopparnätet långt snabbare än det snabba fibret byggs ut, det skrämmer. Utredningsdirektiven för ny renbeteslag som skulle kunna medföra sämre möjligheter till jakt, fiske, skoteråkning och annan meningsfull fritidssysselsättning, det skrämmer. Nedlagda mackar och därmed också småbutiker på landsbygden, det skrämmer. Bygder som får hela landskap förstörda av blinkande och bullrade vindkraftverk, det skrämmer. Skogsfastigheter som mer eller mindre blir värdelösa när de inte längre tillåts brukas, det skrämmer. Och så här kan jag hålla på, för listan slutar inte här. Och jag undrar, herr talman, varför envisas regeringen med att föra en politik som skrämmer vanligt folk? Till detta ska läggas en allmän upplevelse av att Stockholm som en slags kolonialmakt som roffar åt sig av de naturresurser som utvinns och produceras ute i landet. Två av de saker som återkommande nämns i sammanhanget är de reglerade älvarna med dess förlorade fiskevatten och gruvor som tvingar hela samhällen att flytta samtidigt som vinsterna tillfaller staten snarare än att komma lokalbefolkningen till gang. Nu är ju inte detta hela sanningen, jag är medveten om det. Exempelvis gruvorna, kanske inte så mycket vattenkraften, skapar massor av arbetstillfällen och skatteintäkter även lokalt. Samtidigt måste vi tillåta oss att konstatera att förhållandevis lite av det naturresursuttag som sker ute i Sveriges landsbygder ger upphov till klirr i kassan lokalt och på regional nivå på allvar. Och nej, allt är inte nattsvart. Det finns många som faktiskt vill bo i landets småstäder och på landsbygden. Men i de allra flesta fall så ställer de krav på att det finns snabb internetuppkoppling och goda kommunikationer till och från den plats de väljer att flytta till. Det är därför upp till oss som beslutsfattare att kratta manegen om vi på allvar menar att hela Sverige ska leva. Därför, herr talman, så föreslår Sverigedemokraterna regionalisering av fastighetsskatten för industrifastigheter och elproduktionsenheter.
På detta sätt skulle ansenliga summor överföras till de regioner i vilka naturresursuttagen sker. Vi är helt övertygade om att detta skulle upplevas som mer rättvist. Och även om förslaget skulle gagna de fyra Norrlandslänen mest, skulle det stärka samtliga regioners möjlighet till en stark regional utveckling. Sverigedemokraterna driver som bekant också frågan om att sänka dieselpriset med flera kronor per liter vid pump. Vi tror helt enkelt inte på filosofin om att slå mot vanligt folk som saknar alternativ till den egna bilen. Vi motsätter oss också bonus-malus-skatten på bilar som inneburit en kraftig överföring av skattemedel från landsbygd till stad, eftersom malusbilarna ofta köps av folk utanför storstadsområdena och de dyra bonusbilarna rullar i stadskärnorna. Vi vill se infrastruktursatsningar i hela landet snarare än snabbtåg i södra Sverige. Och vi vill säkerställa att man inte stiftar lagar som i praktiken innebär att en enskild näring bedrivs av några få hotar allas rätt till meningsfull fritid i Sveriges fjällvärld. Sverigedemokraterna driver också frågan om att se över de stöd som finns till kommersiell service på landsbygderna för att säkerställa att nivåerna är rätt och att regelverken är effektivt utformade. Vi föreslår också att villkoren för de handlare som agerar ombud för exempelvis Apoteket, Systembolaget och Postnord ses över och förbättras. Vi tänker oss också att utformningen av Riksrevisionen kritiserade transportbidraget skulle kunna ses över och skulle välkomna om regeringen tog ett initiativ till det, även om vi inte har ett skarpt förslag om detta i betänkandet. Vidare, herr talman, har vi varit drivande i att få till regelförenklingar för att hindra ny våg av mackdöd i sommar då nya miljöregler träder i kraft. Och vi har varit starkt pådrivande då det gäller att få till nya strandskyddsregler. För som jag sa tidigare i mitt anförande, regional utveckling bygger på att vanligt folk vill bo, leva, arbeta och driva företag i hela landet. Då måste vi från politiskt håll också se till att vanligt folk uppfattar det som attraktivt. Och om hela Sverige ska leva har vi helt enkelt inte råd att bedriva en politik som leder till att vissa delar av landet avfolkas. Sammantaget, herr talman, så syftar Sverigedemokraternas politik på detta och övriga områden som har direkt bäring på möjligheterna till en god regional utveckling. Till att möjliggöra för människor och företag att stanna kvar och på så sätt hålla alla Sveriges regioner levande med boende, arbetstillfällen, skolor, handel och så vidare. Vi menar att det behövs för att hela Sverige ska leva på riktigt. Tack, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Peter Hellander, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, Centerpartiet står förstås bakom alla våra reservationer, men för tidsvinning så ökar jag endast bifall till reservation 5. Centerpartiet har i det här betänkandet om regional utveckling flera yrkanden som handlar om kvinnor och män och att de ska ha samma förutsättningar att utveckla och driva företag på landsbygden. Inom de gröna näringarna skiljer sig förutsättningar för män och kvinnor och det framgår bland annat av statistiken för offentligt stöd. Att skillnader i offentliga stödinsatser ser olika ut, det kan delvis förklaras av ägarstrukturen och att många jordbruksföretag drivs som familjeföretag. Men det kan också förklaras av att kvinnor efterfrågar andra stödinsatser än det som det offentliga tillhandahåller. Till exempel har det visat sig att kvinnor på landsbygden är mer benägna att söka investeringsstöd för hästverksamhet, restauranger och kaféer än traditionellt jordbruksföretagande. Det finns också skillnader i hur stora investeringar kvinnor planerar för jämfört med män. Och för att de gröna näringarna ska kunna uppnå sin fulla potential så krävs att både män och kvinnor ger samma möjlighet till att driva och utveckla sina företag. Offentliga stödinsatser behövs därför ta hänsyn till både män och kvinnors behov. Herr talman, idag är cirka 40% av Sveriges privata skogsägare kvinnor. Och de utgör tillsammans den enskilt största företagargruppen bland kvinnor i Sverige. Och trots att det skiljer sig på förutsättningar för män och kvinnor fortfarande åt, så tycker Centerpartiet att
att vi ska arbeta för att män och kvinnor ska få lika förutsättningar, rättigheter och möjligheter att arbeta inom skogssektorn och samt att vara aktiva skogsägare. I alliansregeringen så drev Centerpartiet dessa frågor aktivt och bland annat togs det fram en nationell jämställdhetsstrategi för Sveriges skogsbrukssektor med målbilder för tre fokusområden: arbetsliv, utbildning och enskilt skogsägande. Och 2019 så gjorde Skogsstyrelsen en uppföljning av strategins resultat och glädjande nog så förefaller det som samtliga fokusområden går mot en minskad könssegregering. Och trots att det återstår mycket arbete med att förverkliga strategins målsättningar så är det viktigt att regeringen fortsätter verka för en ökad jämställdhet inom skogsbrukssektorn. Den grundlagsreglerande äganderätten i skogen som vi diskuterar så mycket här i riksdagen är förstås lika viktig både för män som kvinnor. Herr talman! Jag kommer nu att ta upp en viktig skattefråga, eller egentligen en rättvisefråga, nämligen regionaliserade skattebaser. För Centerpartiet så är det självklart att människor i större utsträckning ska få behålla frukten av sitt eget arbete. Och lika självklart är det att regioner som bidrar med värdefull produktion får behålla delar av detta värde. Skattebaser är ett effektivt verktyg för att öka människors inflytande över sin vardag. Och därför vill Centerpartiet att skattepolitiken ska användas som ett redskap för att vara tillväxtskapande i hela landet. Detta är en viktig del vid den kommande skattereform. Att använda skattepolitiken som ett tillväxtredskap för hela landet kan möjliggöras genom att regionalisera flera delar av den statliga fastighetsskatten i syfte att stärka den regionala beslutsnivån och regionernas möjlighet att föra en tillväxtfrämjande politik utifrån sina egna förutsättningar. Centerpartiet vill utreda ett antal skattebaser och hur de ska kunna regionaliseras så att regionerna får en större del av de värden som skapas hos dem. Ett första steg är att regionalisera fastighetsskatten på vattenkraft och vindkraftverk. Och jag är medveten att många partier här i riksdagen inte vill att en del av vinsterna från uttag av naturresurserna ska hamna där de produceras utan hellre se att de hamnar på ett huvudkontor i Stockholm eller någon annan större stad. En invändning jag ofta möter är att det här kommer att påverka skatteutjämningssystemet. Skatteutjämningssystemet är ju tänkt att upprätthålla en likvärdighet i hela landet. Samtidigt som vi ser betydande brister i dagens system. I dagsläget går stora delar av skatteutjämningen till tillväxtkommuner som i grunden har goda förutsättningar för en stark ekonomi. Och där finns det behov av en översyn. Riksdagen riktade i december 2020 tillkännagivande om att utreda hela utjämningssystemet. Och för Centerpartiet är det centralt att ett nytt skatteutjämningssystem det vilar på en rad grundläggande principer. Dels bör systemet utgå från en garanterad servicenivå i hela landet och samtidigt bör det vara utformat så att det skapar incitament för företagande, jobb och tillväxt. Och det måste löna sig för en kommun som gör reformer för att stärka företagsamhet och jobbskapande snarare än att frånta kommunerna deras ansvar för sin ekonomiska politik. För många av landets glest befolkade kommuner är det dock uppenbart att det finns strukturella förutsättningar som gör det svårt att klara av behovet av kommunal service utan ett system för skatteutjämning. Och därför anser Centerpartiet att gleshet i så högre grad bör beaktas inom ramen för utjämningssystemet. En genomsnittlig inkomsttagare i nordvästra Sverige betalar drygt 3 700 kronor mer i kommunalskatt än rikssnittet. Trots att hon ofta får vänta längre än andra på en ambulans om hon blir sjuk eller på polis om hon blir utsatt för ett brott. Och för att kunna erbjuda en likvärdig välfärd som i resten av landet så har många landsbygdskommuner valt att höja skatten. Den genomsnittliga kommunalskatten för kommunerna i norra Sverige ligger idag strax under 34% jämfört med strax under 30% för Stockholm och cirka 32% för hela landet. Den här utvecklingen förutsätter sätter inte bara landsbygden i ett ekonomiskt underläge, den utgör också en djup strukturell orättvisa. Landsbygdsbor har rätt till en likvärdig skola, vård, omsorg, trygghet och infrastruktur som alla andra. Herr talman, jag skulle vilja avsluta med att prata om decentraliserade och stärkta och mer effektiva myndigheter. Myndigheter och kommuner lägger ut allt mer och allt bättre information och service på sina hemsidor, vilket underlättar för medborgarna. Och Centerpartiet har också varit med och medverkat till att fler statliga servicekontor kommer till och att inga nya myndigheter ska lokaliseras i Stockholm under den här mandatperioden. Och det är bra. Det finns dock drygt en miljon människor som inte använder internet.
Och vi som använder internet mycket behöver också ibland träffa en kunnig person. Och det är ingen hemlighet att staten har övergett de mindre och de medelstora städerna och orterna. Många nya statliga jobb har skapats i Stockholm, men det är nog ännu vanligare att man flyttar verksamhet från mindre orter till residensstaden eller universitetsstaden, vilket ibland är detsamma. Jag har själv varit med om detta när jag var kommunalråd i min hemmakommun i Mora, som tappade både Skatteverket och Kronofogden. Båda dessa myndigheter flyttade till Falun, och de menade att de tog sitt regionala ansvar, när jag frågade dem, genom att vara kvar i länet och inte flytta till Stockholm. Dalarna, Sverige, är ett fjärde största län. Avståndet från den norra länsdelen till Falun är 28 mil enkel, och det tar 8 timmar att åka bil fram och tillbaka. Personalen som jobbade på skattekontoret i Mora pendlar nu till Falun, vilket är knappt 20 mil tur och retur per dag. Det är lätt att se att framförallt de mindre kommunerna, de mindre orterna och landsbygden har fått en sämre tillgång till offentlig service. Centerpartiet har sedan Torbjörn Fälldins dagar på 70-talet drivit att myndigheters uppgifter måste decentraliseras i högre utsträckning. Och förutom de positiva effektiviseringsvinsterna en decentralisering kan uppnå, så innebär det också ökad offentlig service i hela landet. Herr talman, till sist vill jag bara säga att för övrigt så står jag bakom folket i Ukraina. Tack! Tack! Ordet för anförande går till Birger Lahti i Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, regional utveckling. Det här betänkandet, den behandlar massor av motioner som på något sätt enligt motionärerna själv skulle leda till utveckling ute i landet. Inkluderat givetvis mig själv och mina partiers motioner också. Men jag börjar med att yrka på reservation 25. Jag står givetvis bakom alla våra, men för tidsvinning så yrkar jag bara på den. Och den handlar om kompensatoriska åtgärder för landsbygdsbefolkningen som helt saknar alternativ till bilen. Och det hänger givetvis ihop med de höga drivmedelspriserna. Jag kommer att uppehålla mig vid ämnet ett tag, herr talman, med anledning av att det är någonting som jag får massor av reaktioner på. Jag förstår finansministerns ryggmärgsreflektion när han uttalade om att det är nog med stöd till en dopad bransch, eller typ något sånt, sa han i alla fall. Och jag kan hålla med han egentligen, men varför blir det plötsligt så enkelt att avfärda en dopad gren när den inte är den enda grenen som är dopad? Elräkningarna som svalde hushållens budget i prisområde 3 och 4 framförallt, då ser man till att stötta hushållen. Och förstå mig rätt, det är givetvis bra att man tar ansvar för läget som man faktiskt åstadkommit med en politik som lett oss till det här läget. Sen att vi skulle gärna ha sett en bättre fördelning på stödet så att de som verkligen drabbas hårdast skulle fått mer av stödet, om framförallt de med de minsta marginalerna. Nåväl, tillbaka till landsbygdsbor som ofta tankar in i deras bilar minst lika stor del av hushållsekonomin som de här elkunderna som nu får ta del av stödet. Herr talman, jag lät riksdagens utredningstjänst kolla lite hur mycket energiskatt hushållen betalar i respektive kommun idag i bensin och diesel. Och det är fördelat på invånare 15 år och äldre i kommunerna. Och siffrorna är ett referensår 2023. Och det innebär att då när skatten sänks med de här fantastiska 50 ören som den nuvarande borgerliga budgeten tillsammans med SD kommer att medverka till. Och jag gör det enkelt och refererar till min hemkommun Pajala och jämför med Stockholm, eftersom då har man inte sagt att jag skulle ha valt. Det finns mer skrämmande exempel om jag ska ta alla. Men i Stockholm bidrar en person i kategorin som jag nyss nämnde med 546 kronor i bensinskatt per person och 152 kronor i dieselskatt per person. Det vill säga 698 kronor per person i Stockholm. I min hemkommun Pajala då, 1245 kronor i bensinskatt och 903 kronor i dieselskatt.
det vill säga 2148 kronor per person. Herr talman, de som bor i min hemkommun bidrar alltså med 1450 kronor mer per person till staten med skattepengar via bränsleskatten än en som bor i den här staden. Lägg till då att de som förvärvsarbetar betalar 6 kronor mer per hundralapp i skatt för övrigt. Med sämre service och längre avstånd, ja, ni fattar. Sen till reseavdraget som regeringsföreträdare lyfter som något som ska ses över. Och enligt förslaget, kommer inte ihåg exakt, men färdmedelsneutralt regelverk för reseavdrag, något sånt där lyder den utredningen. Och som regeringen hänvisar till att det ska göra bra för landsbygden. Och herr talman, än en gång så lät jag utredningstjänsten titta på hur den kommer att slå på de som återigen saknar alternativ till sin egen bil. Förenklat säger de så här. För de personer som kan göra reseavdrag enligt nuvarande regler för resa med egen bil kommer de föreslagna reglerna att innebära en lägre skattereduktion. Å andra sidan kan de föreslagna reglerna innebära att fler personer får möjlighet att göra reseavdrag. Det vill säga en del personer som med dagens regler inte kan göra avdrag överhuvudtaget kommer med de föreslagna reglerna att kunna göra det. Ja, bra så. Men då tittar vi på hur den slår för en glesbygdsbo som redan betalar mer i bränsleskatt än en storstadsbo. Personen tjänar 35 000 kronor och kör 6 mil enkelt till jobbet. Idag får personen 11 398 kronor i skattereduktion för bilresor till jobbet till och från. Med föreslagna regler så kommer hen att få 9 450 kronor reduktion. Så inte nog med att bränslet gått upp med 5 kronor de senaste 13 månaderna bakåt, så tänker man minska skattereduktionen med 1948 kronor för pendlare. Så om pendlaren bara räknar jobbresor då, 12 mil per dag, och bilen drar 0,7 liter och jobbar 200 dagar per år, så är kostnaden ökat med 8400 kronor på ett år. Och lägg till de här som jag berättade om tidigare. Och så här fortsätter skillnaderna givet. Och givetvis om det råkar vara fler som kan samåka, då blir det givetvis med renare samvete fler som kan göra avdrag. Men vilka vinner då? Jo, hör och häpna. En som kan åka kollektivt i storstadsområdena med samma sträcka kan bli vinnare på 6 000 kronor. Nu har jag gett er exempel på hur fantastiskt faktiskt de här bränslepriserna slår på de här som saknar alternativ till bilen. Men det är lätt att avfärda stöd. Men kom ihåg sen när människorna som upprätthåller samhällsviktig funktion stannar hemma på grund av omöjligt att få vardagen ihop med ekonomiskt allt det där. Då lär syndaren kanske vakna. Sen att jag inte ens nämnt företag som inte kan lägga prishöjningen på kunden nästa dag. Det finns entreprenader som har avtal som löper där priserna inte kan räknas upp till den takt som förändringarna skett. Det blir omöjligt för mig att räkna upp alla sorters exempel med långa avstånd till allt. Och det lär inte vara raketforskning som krävs för att förstå konsekvenserna som slår hårdare för landsbygdsbefolkningen med långa avstånd till allt. Men jag ska vara den första som erkänner att sänkt skatt, det är inte vägen för att kompensera fossildrivna fordon. Men något måste, i något system borde det finnas under tiden att omställningen når de här samhällsklasserna som inte har råd eller saknar helt enkelt förutsättningar till att använda alternativen. Herr talman, det som jag har fått uppleva i neddragningar av landsbygden som en konsekvens av saknad regionalpolitik, det blir helt enkelt för svårt att förklara på en 8 minuters anförande om regional tillväxt eller regional utveckling. Men en sak som jag är övertygad om som har haft betydelse, det är EUs jordbrukspolitik. Alla livsmedelsproducenter i mindre skala, de är borta. Småbönder som kombinerade med småjobb, ja till och med arbetsmarknadsåtgärder någon gång. Och utan att hymla med det, även A-kassa. Där jordbruket var bysyssla, de är borta nu. Och tomma byar som en konsekvens. Jag påstår inte att vi kan få tillbaka allt som förr. Men någonting måste vi göra så att glesbefolkade regioner och deras befolkning ser att
Ja, vi vill att det ska bo människor kvar i byarna som idag bidrar till samhället, men de saknar laddstolpar, skola, affär, kanske till och med fungerande telefoni. Vi är rika på mycket i det här landet, men då måste fördelningen ske på ett annat sätt än idag. Det har skrivits tonvis med utredningar och hjälppaket och problembeskrivningar varför kommunerna dräneras och så vidare. Men om vi ska få till en omställning som nu sker i klimathotets sken, då måste vi få med människorna och med deras olika förutsättningar så att priset som en landsbygdsbo betalar inte blir övermäktig innan den ens har börjat. Vi kan inte till exempel låta utländska investerare bygga samhällsviktig funktion där inte bara vinsterna som produceras hamnar utomlands, men att även produktionen är intecknad i decennier framöver. Då känner sig de här landsbygdsborna lurade flera gånger, kan vi tänka mig. Och sen till det här med LKAB. Det känns lite orimligt när LKAB levererar 12 miljarder till statskassan och pengarna har grävts upp i malmfälten. Men ändå så saknas det BB i en industristad som Kiruna. Kvinnorna berättar skräckslagna om förlossningar som sker längs på en annars också olycksdrabbad väg. Då blir frågan, herr talman, har vi rätt fördelning av resurser som skapas där ute i regionen? Tack för ordet. Tack. Ordet för anförande går till Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, vi står naturligtvis bakom samtliga reservationer i betänkandet gällande regional utveckling, men för tidsvinnings skull så vill jag yrka bifall till reservation 9. I stora delar av vårt land så är lanthandeln hjärtat i bygden och så mycket mer än bara en affär vid sidan om skolan. Den kanske allra viktigaste funktionen för att ett samhälle ska kunna leva. En lanthandel är inte bara en plats dit man går för att köpa mat. Det är väldigt ofta platsen där man kan få göra postärenden, lämna in tipset, hämta sin medicin eller få leverans ifrån Systembolaget som ligger många mil ifrån hemmet. Men det är kanske allra mest ett socialt nav. Facebook och Instagram och andra plattformar i all ära. Men vi människor vill och behöver träffa andra människor på riktigt. Lanthandeln är en fysisk nav där man kan få just detta. Under oplanerade och väldigt enkla former. Det här småpratandet som sker i samband med inköpen är en otroligt viktig friskvårdsfaktor och främjar samhällsgemenskapen. Utöver att lanthandeln alltså är ett vattenhål för gemenskapstörstande människor i glesbygden är den också en mycket viktig faktor för det lokala näringslivet. Vi kristdemokrater vill därför se att statliga verksamheter får i uppdrag att arbeta i en anda av att göra det lättare för att fler butiker att bli ombud exempelvis. Herr talman, vi kristdemokrater vill möjliggöra att hela landet med dess olika förutsättningar ska kunna utvecklas och vara attraktiva på olika sätt. Det ska vara möjligt att leva ett urbant liv i storstadens utbud och pulserande livsstil eller hitta sin egen takt i ett landskap som präglas av djupa skogar och den stora tystnaden och allt däremellan. Men då måste det finnas en grundläggande infrastruktur som säkerställer en trygghet och förutsägbarhet för medborgare och företag. Vi inser att olika delar av Sverige behöver varandra för att vi måste kraftfullt stoppa alla försök att skapa ett vi- och dem-tänkande. Det är inte land mot stad, syd mot nord. Sverige är ett land med ett behov av att se styrkan i att samarbeta. Herr talman, det har blivit dyrt att vara svensk. Efter att el och drivmedel betalats blir allt mindre över till mat för svenska familjer. Det här måste vi göra någonting åt. Vi kristdemokrater vill dels sänka dieselpriset vid pump. Det handlar om att minska kravet på inblandning av biodrivmedel i diesel. Vårt förslag hade snabbt sänkt
dieselpriset med 3 kronor liten vid pumpen. Det motsvarar ungefär 200 kronor per tank för en vanlig familjebil. Det lindrar även bördan för lantbrukare, åkeriföretag och andra som nu dignar under världens högsta dieselpriser. Och dels handlar det om de skenande elpriserna som är alldeles omöjliga för Sverige. Resultatet av regeringens energimisslyckande är tydligt. Nedstängda reaktorer och frånvaron av framsynt energipolitik har bidragit till ökade elpriser. Familjers privatekonomi är i gungning och svenska företag upplever emellanåt en kris. I det korta perspektivet så vill vi kristdemokrater sänka elskatten tillfälligt. Långsiktigt måste kärnkraften få en nyckelroll. Sverige befinner sig vid ett kritiskt vägskäl. Och nästa regering måste skapa förutsättningar för nya reaktorer för att kunna klara klimatomställningen och förse företag och hushåll med el till ett rimligt pris. Herr talman, när vi kristdemokrater föreslår fler vårdplatser, lägre el- och dieselpriser eller fler poliser och ökad trygghet, då är det för att vi älskar Sverige. Hela Sverige. Det är mycket som är bra i Sverige och mycket som är bra här där vi bor. Men det finns brister och mycket kan vi göra för att förbättra för det här landet. När vi talar om att vi älskar Sverige och att hela Sverige ska fungera så är det inte något valfläsk. Det är djupt förankrat bland kristdemokratins djupaste värderingar om samhällsgemenskap och att det är det land som vi älskar ska hålla ihop istället för att slitas isär. Då behövs mer samförstånd mellan vanligt folk och oss som medborgarna har valt till politiker. För att hela Sverige ska fungera. Herr talman, den svenska hälso- och sjukvården har fortfarande ett gott rykte. Det står sig väl i internationella jämförelser. Framförallt de medicinska resultaten är många gånger i toppklass. I andra avseenden så är dock intrycket att vårt hälso- och sjukvårdssystem tappat i jämförelse med tidigare. Regionernas ansvar för sjukvården anser vi behöver ses över. De oacceptabla väntetiderna och köerna till hälso- och sjukvården är det tydligaste exemplet. Där vårdskulden bara ökar och ökar. Vi kristdemokrater jobbar för en jämlik vård i hela landet. Men för att förbättra jämlikheten och kvaliteten i vården så krävs det åtgärder både på lång och kort sikt. Och vi anser att det långsiktigt är helt nödvändigt att hälso- och sjukvården ska övergå i ett statligt ansvar och ge bättre möjligheter att skapa utvecklingskraft. Och på kort sikt så behövs sammanhållna vårdprocesser för patienterna skapas så att patienter dels blir mer delaktiga i sin egen vård och dels får ett bättre omhändertagande genom hela vårdkedjan. Många av hälso- och sjukvårdens problem med väntetider, vårdköer och bristande patientsäkerhet har sitt ursprung i denna svårighet att skapa sammanhållna processer. Därför är det angeläget att vi även börjar prata hälso- och sjukvårdsfrågor när det gäller den regionala utvecklingen. Herr talman, jag ska avsluta med att prata lite grann om naturresurser. För idag så går ju intäkter från naturresurser direkt till staten. Och kommunerna får enbart skatteintäkter från de boendes arbetsinkomster. Vi kristdemokrater öppnar för att kommuninvånare ska få större del av just dessa naturresurser. Men frågan behöver utredas i grunden. En utredning bör därför tillsättas om för- och nackdelar med en modell där vinsterna från de svenska naturresurserna i första hand hamnar i kommunerna och därifrån omfördelas enligt en fastställd princip snarare än nuläget där intäkterna går till staten. Och i detta sammanhang så är det också värt att studera bland annat den norska modellen. Och med detta, herr talman, så vill jag tacka för ordet. Tack. Ordet för anförande går till Arman Teimouri, Liberalerna. Varsågod. Herr talman, nu debatterar vi näringsutskottets betänkande om regional utveckling. Jag tror att om vi höjer blicken här från huvudstaden och tittar ut i vårt avlånga land så kan man se många hinder, orättvisor och utmaningar.
Kort och gott så ser förutsättningarna väldigt olika ut beroende på var i landet man bor. Själv så bor jag i Värmland, men jag är uppvuxen i Småland. Förutsättningarna för de olika regionerna är helt olika, även om det givetvis finns också många likheter. Jag tänkte berätta, i måndags när jag tog tåget till Stockholm så var det med viss skeptism. Kommer jag komma fram i tid med tanke på ovädret som har dragit in i landet? Trots ovädret så är det ändå rätt märkligt att jag skulle ha den inställningen redan innan jag ansatte mig på tåget. Men magkänslan stämde bra. Vi anlände visserligen bara en timma sen till Stockholm. Men som van resenär är man faktiskt också van med att titt som tätt bli sen. På tåget stötte jag även på en gammal vän. Innan hennes resa från Karlstad hade hon försäkrat sig om att resan upp till Järvsö i Hälsingland skulle gå som planerat. Och riktigt så blev det inte. 24 timmar senare, det vill säga 24 timmar på tåget, kom hon äntligen fram. Idag debatterar vi visserligen inte infrastrukturen i Sverige, men både min egen upplevelse och min väns upplevelse visar på de stora utmaningar vi har för att hela Sverige ska växa och leva. Det är en fingervisning om att det finns många utmaningar vi måste lösa. Fungerande kommunikation är viktiga för jobb och hållbar tillväxt i hela landet. Därför krävs det fortsatta investeringar i järnväg, väg och annan infrastruktur. Effektiva och välfungerande transporter är dessutom centralt för att företag ska kunna leverera varor till kunder och leverantörer. Våra regionala flygplatser står också inför stora utmaningar. Det svenska flyget måste givetvis bli mer hållbart och det behövs därför åtgärder för att utsläppen från sektorn ska minska. Men vi ser ju också att elflyg är under stark utveckling. Elflyg kan komma att bli en viktig faktor för utvecklingen av landets regioner och erbjuda snabba transporter, inte minst för näringslivet. Det vore ett enormt lyft för de regionala flygplatserna, klimatet och de regionerna de trafikerar. Herr talman! Senare idag ska vi också debattera näringspolitik, men vi kan redan nu konstatera en sak. Där det inte finns jobb finns heller ingen framtidsanda. Där det inte finns jobb vill ingen bo. Där det inte finns jobb blir det ingen utveckling. Finns det däremot jobb och växande företag lockar det nya kommuninvånare. Därför är näringspolitiken minst lika viktig när vi debatterar regional utveckling. Ett generellt förbättrat företagsklimat med sänkta skatter och mindre byråkrati gynnar alla företag, inte minst företagen i glesbygden. Varje kommun och region har ett ansvar för att genomföra nödvändiga insatser för ett förbättrat näringsklimat. En viktig fråga är också tillgången till statlig riskkapital. Det privata kapitalet är givetvis huvudlösningen, men ibland kan det behövas statlig kapital som komplement till det privata. Det kan exempelvis vara svårare att hitta privat kapital på glesbygden och där kan det statliga kapitalet ha en avgörande faktor. Kapital är också en jämställdhetspolitisk fråga där statliga aktörer har ett särskilt ansvar att fördelning och utdelning av kapital kommer både kvinnor och män till handa. Är man ute i landet, och det spelar egentligen ingen roll i vilken del av landet, vilken kommun eller vilken landsdel. Men vi har ett stort nationellt problem och det stavas kompetensförsörjning. Företagens problem med kompetensförsörjning och bristen på matchning mellan arbetslösa och lediga jobb innebär stora konsekvenser för svensk tillväxt och välståndsskapande både på lång sikt men också på kort sikt. Samtidigt är ju en nyckellösning givetvis utbildning. För att säkra kompetensförsörjningen på lång sikt krävs utbildning med vuxenutbildning, högskola och universitet av hög kvalitet. Yrkeshögskolan här har en viktig uppgift att fylla då det är en effektiv utbildning som är kopplad till den regionala arbetsmarknaden. Herr talman, du ska inte behöva åka mil efter mil för att ta del av statlig service. Det är viktigt att statlig service till medborgarna som försvunnit från stora delar av landet återupprättas. Vi ser gärna fler servicekontor där förutsättningar ges för kontinuitet och långsiktig planering mellan Försäkringskassan, Pensionsmyndigheten och Skatteverket. På vissa kontor ska det också ske ett samarbete med Arbetsförmedlingen. Liberalerna anser att utbyggnaden av lokala servicekontor ska fortsätta och att fler myndigheter bör inordnas eller ges i uppdrag att samverka med statens servicekontor eller servicecenter. Det kan även finnas skäl att se över möjligheten att skapa förutsättningar för att öka samverkan mellan de lokala servicekontoren och de lokala och regionala myndigheterna. Och nu när vi ändå pratar om statlig service måste vi också prata om statliga pekpinnar.
Sverige ska ha en politik som minskar regelkrånglet och sänker kostnaderna för företagen och arbete. Det är för landsbygden så viktiga småföretagen hämmas ofta av statliga pekpinnar och en alltför stor fyrkantighet från myndigheternas sida. Myndigheternas perspektiv måste ändras. Fler främjande uppdrag till statliga myndigheter behöver formuleras. Myndigheternas uppgifter ska inte enbart vara att kontrollera och stoppa felaktigheter utan också att hjälpa människor och företag att göra rätt. Exempelvis bör en översyn göras av regleringsbreven för förvaltningsmyndigheterna för att tydliggöra det ansvaret dessa har för att värna näringsklimatet i Sverige. Herr talman, jag tänkte också lyfta de ekonomiska utmaningar som vi ser runt om i landet. Vi har en skenande elkris i Sverige som har inneburit att det är väldigt många som har påverkats och där plånboken verkligen har påverkats. Där Liberalerna gärna har sett en sänkt energiskatt till en början med 4 miljarder och på sikt halvera den. Där har kommit alla Sveriges 4,8 miljoner hushåll till nytta och där det varit en långsiktig lösning på de utmaningar som vi ser när det gäller energipriserna runt om i Sverige. Sen är det också det som har diskuterats när det gäller att sänka exempelvis dieselpriserna. Det Liberalerna inte ser det som rätt väg att gå, men däremot så har vi vår lösning där vi gärna skulle se att man höjer reseavdraget under 3 år. Från 18,50 till 23 kronor per mil. Man kan se att nästan var tredje av de sysselsatta i landsbygdskommunerna tar del av det stödet och därför vore det bra att öka reseavdraget. Vi skulle också vilja krisanpassa fordonsskatten. Glesbygdsavdraget på 32 kronor per månad är inte tillräckligt. Däremot är det ett avdrag som gynnar alla bilägare på gles- och landsbygden oavsett om man har en diesel eller bensin eller för den delen en elbil. Och det motverkar heller inte Sveriges förpliktelse enligt Parisavtalet. Och vi skulle också vilja sätta reduktionsplikten i ett snabbspår för att hitta en bra lösning på det. Men samtidigt ska man också komma ihåg att det som är otroligt viktigt där vi är nu, där vi ska ställa om klimatet och vi ska bli mer gröna, det är ju den laddningsinfrastruktur som måste komma på plats. Där Liberalerna också ville lägga 3 miljarder i vår budgetförslag. Herr talman, avslutningsvis skulle jag vilja lyfta gränshindersfrågan. Jag bor som sagt i Värmland. Närheten till Norge har en avgörande betydelse för Värmland. Många andra län som likt Värmland ligger i gränsregioner har givetvis stora möjligheter men också utmaningar. Det gäller naturligtvis också län med närhet till Danmark och Finland. Gränshinder motverkar regional utveckling. Det gränsöverskridande samarbetet måste även i fortsättningen ges hög prioritet. Onödiga och omotiverade gränshinder som motverkar och hindrar regional utveckling av två regioner på varsin sida nationgränsen måste avvecklas. Och med pandemin i närminnet så måste lärdomar tas från vad vi måste göra och vilka åtgärder som skyndsamt måste ske för att motverka gränshinder vid framtida pandemier. Och med det, herr talman, så skulle jag vilja tacka för mig och jag står givetvis bakom alla Liberalernas reservationer men för att spara tid så yrkar jag bifall endast till reservation 7. Tack! Tack! Ordet för anförande går till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod! Herr talman, jag hoppas att landsbygdspolitiken kommer bli en av de viktigaste frågorna i nästa val. Och det hoppas Miljöpartiet också. Men jag hoppas inte att vi kommer ha en debatt som enbart kommer handla om sänkta dieselpriser och jakt på vargar. Landsbygdens utveckling bygger på att Sverige ligger i framkant i klimatomställningen. Den bygger också på att klimatomställningen är rättvis. Det finns så stora möjligheter att utveckla svensk industri, ett hållbart skogsbruk, en livsmedelsproduktion, småbruket, besöksnäringen och rennäringen. Om vi verkligen vill så kan landsbygdsdebatten handla om det här. Ren luft, frisk natur, gröna skogar,
strandskydd, jämställdhet. Det är Sveriges bästa försäljningsargument. Vi är beroende utav exporten. Och då ska vi inte glömma bort att exportnäringen också bygger på att vi klarar av de internationella globala hållbarhetsmålen. Klimatomställningen och den biologiska mångfalden. Herr talman, Sverige har ett överskott av elproduktion, speciellt i norra Sverige. Dock är inte elproduktionen jämnt fördelad mellan norr och söder. Och över... Jag tror jag måste ta det. Ursäkta. Överföringskapaciteten håller på att förbättras, men samtidigt måste mer el produceras närmare användaren. Miljöpartiet vill att hela Sverige ska vara med i energiomställningen och att de som är med och bidrar också ska belönas för det. Vi anser att regioner som bidrar med värdefull elproduktion bör få behålla det här värdet. Och vi menar därför att riksdagen bör tydliggöra för regeringen att man bör regionalisera fastighetsskatten på vind- och vattenkraftverk. Jag vill yrka bifall till reservation nummer 16 med anledning av detta. Vi ser ett bredare stöd för de här idéerna. Vi har hört Centerpartiet framhålla samma fråga tidigare. Och jag vet nu att Socialdemokraterna har ju alldeles nyligen tagit ett kongressbeslut om just att föra tillbaka pengar från vindkraften till kommunerna. Jag hoppas att Socialdemokraterna och regeringen kommer med ett sådant förslag inom kort. Och ni får gärna stödja de förslag som finns även redan idag. Regeringen tillsatte den 14 oktober 2020 en särskild utredare med uppdrag att ta fram förslag som stärker rättssäkerheten och ökar förutsägbarheten för prövningen av vindkraftsanläggningar. Och i den här utredningen så gör man bedömningen att en ekonomisk kompensation både skulle underlätta en fortsatt vindkraftsutbyggnad som ju behövs för svensk industri och för de svenska hushållen och för klimatomställningen. Men det här skulle också underlätta utvecklingen av kommuner och lokalsamhällen som påverkas av vindkraftsetableringar. En ekonomisk kompensation skulle också underlätta tillståndsprocessen. De avtal om ersättningar som finns idag, för det finns på lokal nivå, men de tas fram genom förhandlingar i varje enskilt fall. Och en reglering av de här ekonomiska ersättningarna, de ligger i linje med de övergripande målen att öka förutsägbarheten och rättssäkerheten i just vindkraftsprövningarna. Staten har genom att lokalisera statliga myndigheter ett ansvar att se till att förbättra den regionala utvecklingen. Jag vill ta ett exempel. SGU har ju sitt säte i Uppsala, min hemstad. Men de har också ett kontor i Malå i Västerbotten. Och inget är väl mer lämpligt att SGU finns i Malå, som ju både är en ort som ligger i Skelleftefältet, ett mineralrikt område, och är en viktig sameby. SGUs samling av borrkärnor består av mer än 3 miljoner meter borrkärnor från 17 000 borrhål i hela Sverige. Och det finns geologiska bibliotek och en väldigt viktig informationssamling om just var mineraler finns i Sverige och var man bör leta. En stor del av materialet är ju också digitaliserat. Men det här materialet skulle kunna användas mycket mer om SGU och staten satsar på sitt kontor i Malå.
Man behöver underhålla borrkärnelagret och man behöver också utveckla verksamheten så att man kan inte bara visa var mineraler finns utan också vad det är lämpligt att bryta mineral i framtiden. Alla nya prospekteringar och mineralbrytningar kommer ju påverka miljö och även rennäringen. Och det här bör man förebygga genom att utveckla verksamheten på SGU i Malå. Herr talman, klimatomställningen är akut, men den måste också vara rättvis. Alla ska med när vi bygger det nya gröna folkhemmet. När människor som är beroende av bil drabbas av höga bränslepriser, då tävlar partierna här i Sveriges riksdag, ja, inte Miljöpartiet då, om att sänka priset på klimatutsläppen. Miljöpartiet vill istället se en politik som både kan stötta de människor som drabbas ekonomiskt och som samtidigt är med och minskar utsläppen. Kristdemokraternas förslag att minska inblandningen av biodrivmedel i bensin och diesel skulle öka klimatutsläppen i Sverige med 24%. Vill Kristdemokraterna att vi ska lämna Parisavtalet rent av? Sverige behöver en politik som stärker regionerna och ser till att de som drabbas ekonomiskt också stöds. Och då behövs det en grön omfördelningspolitik. Miljöpartiet bidrog i regeringen med att sänka skatten för glesbygdsbor. Nu vill vi göra ökade satsningar med 4 000 kronor per år. Tillsammans med det tidigare glesbygdsavdraget skulle det här ge 500 kronor extra i plånboken varje månad. Vi vill höja klimatbonusen för elbilar för alla som bor i glesbygd och köper en elbil. Vi vill införa en skrotningspremie för de äldsta bilarna. Vi vill bygga 100 000 nya laddstolpar. Vi vill bygga ut samhällsservice, skolor och vårdcentraler i hela landet. Och vi vill se till att den starka utvecklingen som staten kan bidra med runt om i våra regioner, på små orter, i byar, i samhällen, att den också stärker den kommersiella utvecklingen. Med sänkt skatt i landsbygdskommuner, höjd klimatbonus och nya gröna satsningar så kommer den regionala tillväxten att stärkas. Men nu har vi ett val. Och jag hoppas att det valet, det väljer klimatet. Tack. Tack. På Maria Gardfjells anförande har Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, herr talman. Under ledamoten Gardfjells anförande så kunde man inledningsvis höra vad Miljöpartiet hoppas att landsbygdspolitiken ska handla om. Personligen så är det min uppfattning att den kanske ska handla om det som efterfrågas av de som faktiskt bor, lever och verkar. Inte om vad Miljöpartiet hoppas att den ska handla om. Och det här är inget hittepå, utan jag tycker att politiken ska bygga på det som människorna som finns ute i landet faktiskt efterfrågar. Och jag kommer från ett landsbygdslän eller ett glesbygdslän, då Norrbotten, där Miljöpartiet hade 2,76% i väljarstöd under förra valet. Skickar inte det någon slags signal till Miljöpartiet om att man lever upp i det blå, att man kanske inte för den politiken som är bäst för de människorna som den faktiskt drabbar? Tack. Tack, Maria Gardfjell. Tack, herr talman. Och tack för frågan, Erik Palmqvist.
Just Norrbotten är ju ett väldigt intressant län för Miljöpartiet, för att det finns ju två kommuner i Norrbotten där vi är väldigt starka. Där vi till och med har vår enda kommunstyrelseordförande. Så Miljöpartiet stärks i många delar av glesbygdslänen, och Jokkmokk där kampen om Kallakgruvan står, där växer Miljöpartiet starkt, kan jag säga. Det är väldigt viktigt att komma ihåg att Sverigedemokraterna driver en populistisk linje kring svenska landsbygder. Och många av argumenten som används kanske går hem i stugorna. Men är det ansvarigt, Erik Palmqvist? Behöver inte också Sverigedemokraterna ta ett ansvar för klimatomställningen? Jag tror att vi är många politiker som idag känner en stor vördnad inför folket i Ukraina och vad som händer där med de konflikter som Ryssland driver på militärt. De här konflikterna som Ryssland driver på, de kommer påverka energipriser i hela Europa. Det vet vi. Det kommer bli svårt. Det kommer inte kunna kompenseras enkelt för någon regering. Men vi måste ändå ta de kostnaderna som det också innebär. Och jag är väldigt ledsen att världsmarknadspriserna har ökat så kraftigt. Tack, Erik Palmqvist. Tack, herr talman. Ja. Gällivare är ju en av de kommuner där vi har tre stycken kommunalråd. En liten kommun med tre kommunalråd där vi inte kan, därför att majoriteten inte kan samsas om vem som ska styra. Och därför har vi bland annat ett miljöpartistiskt kommunalråd. Jag tror att väljarnas dom kommer falla ganska hård över den konstellationen till hösten. Men det är inte det vi debatterar här idag. Maria Gardfjell frågade mig bland annat om det är ansvarigt. Och om vi ska bolla lite saker ur verkligheten, så är det ju så att idag tvingar man människor, eller man uppmuntrar människor att köpa elbil även ute i landsbygden. Man säger att det ska vara den bästa lösningen. Man hävdar att man ska förlita sig till hemmaladdning. Men man vet ju också om att de avstånd vi har förutsätter att vi ska ha snabbladdare. Och jag har varit i kontakt med senaste veckan faktiskt ett bostadsbolag, ett åkeri och en mack som förnekas att få uppsäkring. Den uppsäkringen som behövs av elbolagen för att kunna bygga en snabbladdare. För att man har kapacitetsbrist. Och om man då har kapacitetsbrist och inte kan bygga ut snabbladdare, så faller ju hela den här idén. Men ändå så straffar man straffar människor som ute i sin vardag inte har ett alternativ. De har inget alternativ. Och det är den energipolitiken som gör att man inte kan säkra upp de här mackarna, åkerierna och bostadsbolagen. Det är ju inte Sverigedemokraternas politik, utan det är ju faktiskt den politiken som Maria Gardfjells parti och Socialdemokraterna ligger bakom. Och jag frågar, är det ansvarigt? Tack. Tack. Slutreplik, Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Men kapacitetsbristen är ju verkligen en fråga som jag har engagerat mig i många år. Jag har ju varit kommunalråd i Uppsala. Och just i storstäderna i södra Sverige och framförallt i södra Sverige så har vi ju stora problem med kapacitetsbrist. Men den kapacitetsbristen, den finns faktiskt inte i Norrlands inland på samma sätt. Utan just när det gäller glesbygd och landsbygd så är det en fördel med omställningen till elbilar. Och just förutsättningen också att kunna ladda elbilen hemma och göra det med billiga, relativt sett mycket billigare än att köpa fossila drivmedel till sin bil, det är ju en jättestor fördel. Och vi vet ju hur bilföretagen nu lanserar nya bilar och hur bonus-malus-systemet gör att de här bilarna kommer ut på marknaden. Om 3 år så kommer vi också se en stor andel bilar i försäljning som är andrahandsbilar. Begagnade bilar som också kommer kunna landsbygden dra nytta av i stor del.
Erik Palmqvist sa i sitt anförande att det är ett problem att skatten är för hög i glesbygden. Miljöpartiet införde en skattesänkning för glesbygdsbor. Och nu vill vi höja den skattesänkningen med 4 000 kronor per år. Den politiken ser jag inte att Sverigedemokraterna har. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Ordet för anförande går till Monica Haider, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, idag debatterar vi ju NU 11 regional utveckling med motioner från den allmänna motionstiden. Och jag yrkar avslag på alla motionerna och bifall till betänkandet. Motionerna spänner över ett brett område som vanligt, allt från tillväxt till företagande, kommersiell service, lokalisering av statliga myndigheter och återföring av medel och produktionsvärdet för naturresurser. Herr talman, i begreppet regional utveckling så kan man i princip lägga in vad som helst. Och det har vi faktiskt hört här idag i debatten. I min värld så är regional utveckling att det finns en välfärd som fungerar. Skola, vård och omsorg. Helt enkelt ett starkt samhälle. Något som måste fungera för att det ska bli någon utveckling i vårt avlånga land. Har vi inte den grundläggande servicen kan vi inte bo, leva och verka. Det gäller också affär, mack och samlingsplatser med mera. Givetvis måste det också finnas arbetstillfällen så att vi kan försörja oss. Antingen som anställd eller som egna företagare. Likaväl så behöver man en meningsfull fritid. Allt detta är grunden i regional utveckling. Som jag inledde med, jag i princip. Vad som helst. Det vi nu ser i Sverige är att många företag vill vara med i den gröna omställningen. Och de satsar stora pengar så att deras produktion ska vara hållbar. Vi har batterifabriker, produktion av elmotorer, fossilfritt stål. En ny industrialisering som sker i Sverige här och nu. Vilket genererar välfärd i stora mått. I budgeten 2022 så ville regeringen satsa 500 miljoner till omstart för små och medelstora företag efter pandemin. Detta med regionala prioriteringar som stöder klimatomställningen. Denna satsning röstades ner av riksdagen tillsammans med en del andra satsningar på små och medelstora företag som hade varit viktiga för de här företagen. Herr talman, det som däremot inte togs bort i budgeten för 2022 är många viktiga satsningar på regional utveckling. Vägunderhåll i det finmaskiga vägnätet, ytterligare satsning på bredband, 1,3 miljarder, stöd till investeringar i drivmedelsstationer, ytterligare driftstöd till dagligvarubutiker som också blir ett permanent stöd. Satsningar på företagsklimat i 39 gles- och landsbygdskommuner. Förstärkning av besöksnäringens omställning och pengar till Visit Sweden. Men också satsningar för att motverka den ökade vildsvinstammen, bekämpning av granbarkborren, klimatpremier till arbetsmaskiner och stöd till kommuner med särskilda utmaningar. Det här är bara ett axplock. Och nu senast så har vi också lagt 1 miljard på ett bondepaket. Så regional utveckling är givetvis inte bara budgetsatsningar. Utan det gäller ju att se till att det finns förutsättningar för hela landet ska kunna utvecklas på sina egna meriter. Herr talman, i skrivelsen Nationell strategi för hållbar regional utveckling i hela landet så beskriver regeringen vad man vill uppnå. Den ska bidra till en hållbar omställning i alla delar av landet. Insatser inom ramen för den behöver ha ett regionalt perspektiv, vilket är
kan inte prata. Vilket är olika beroende var man befinner sig i landet. Regeringen kommer också ta fram en handlingsplan för strategin där man kommer beskriva hur man vill uppnå de här målen. Det regionala utvecklingsarbetet sker givetvis till största delen ute i landets regioner. Och det är så det ska vara. Regeringens uppgift är att skapa förutsättningar för regional utveckling. Och de senaste två åren har mycket av regionernas arbete fått omprioriteras för att faktiskt möta konsekvenserna av den pandemin som vi fortfarande inte är ur. Vilket har inneburit att en del av det strategiska och långsiktiga arbetet har faktiskt fått stå tillbaka till förmån för snabbare och kortare insatser. Och idag när vi står här i kammaren och vi får vara här hela tiden och sitta här i kammaren så känns det faktiskt lite overkligt att vi har suttit hemma i två år i en pandemi. Och den är ju faktiskt inte över heller ännu. Men vi är ju lyckligt lottade att vi får vara här. Men vad kommer det innebära för den regionala utvecklingen? Det vet vi ju inte säkert. Det blir säkert både plus och minus. Och det har vi ju till viss del redan sett faktiskt. Herr talman, kommersiell service är viktigt i hela landet. I min inledning så nämnde jag att det inte bara är ett ställe där man kan handla mat och annat utan också en viktig mötesplats där vi bor glest. Där finns ibland bibliotek som i Lidhult i Ljungby kommun. Det finns kafé och restaurang som i Häradsbäck i Älmhults kommun. Eller post, apotek, spel och paket och systembolagsutlämning som i Liatorp också i Älmhults kommun. Kommunen, som jag sa, en mötesplats. För några av de här butikerna är stödet en förutsättning för att överleva, men givetvis inte för alla. Det har också visat sig i utvärderingar att avståndet till närmaste butik har minskat de senaste åren. Och det pekar ju faktiskt på att stödet har haft betydelse. När vi tittar på lokalisering av statliga myndigheter så kan jag konstatera att vi är rörande överens om att de ska finnas i hela landet. Punkt. Och det är ju jättebra. För det är något som regeringen under sin tid har gjort och som vi behöver göra mer av. I den parlamentariska landsbygdskommittén konstaterade vi att mer än 10 000 jobb hade flyttat från ute i landet in till Stockholmsregionen under de senaste 10 åren. Och nu är det dags att återlokalisera de här jobben ut i landet igen. Det är faktiskt viktigt på riktigt. Det är viktiga arbetstillfällen, men också den servicen som de statliga myndigheterna faktiskt erbjuder där ute. Och vi bygger också ut antalet servicekontor hela tiden. Och som jag inledde med så kan vi lägga in mycket i regional utveckling. Och det är klart att allt hänger ihop. Har vi jobb och företagande så genererar det välfärd. Och när jag ser Stockabilarna kör hemma, för det gör de ganska ofta, jag bor mitt i skogen, så tänker jag faktiskt, där kör välfärden. Det kommer generera välfärd, den här Stockabilen. Tack, herr talman. Tack. På Monica Heiders anförande har Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Tack för det, herr talman, och tack Monica Heider för ditt anförande. Jag frågar mig om Sverige blir ett bättre land när vanliga människor i sin vardag straffas med högre kostnader för att ta sig. Frågan har ju diskuterats här också tidigare. De har inte råd att köpa en elbil och ställa om, och det blir snart inte lönt att ta sig till arbetet, får jag till mig från sjuksköterskor som jag träffar. Och det är välfärd. Jag är intresserad av att få höra vad ledamöter Monica Heider och Socialdemokraterna får till sig i vardagen. Jag tänker, hur resonerar folk som bor i Småland? En bagare skrev i en artikel och blev intervjuad om, i Växjötrakten om kostnaderna och elpriserna som gör att de kan inte, för att hålla ugnarna igång och kunna sälja överhuvudtaget, så tar de inte ut lön. Så de lever på knappa villkor och liksom får avstå då så länge det går för att kunna fixa det här. Och när stockarbilarna då kör för välfärden så tänker jag, hur länge klarar de av att köra?
Åkeribranschen är en väldigt utsatt bransch som har stora problem. Och vi har långa avstånd. Så den här välfärden som vi ska få, skola, vård och omsorg, den kommer ju någonstans. Och det är ju de här företagen och jobben som är så viktiga. Och det tredje då, det är pengar till bondepaket. Svensk livsmedelsstrategi innebär att vi ska kunna sälja och vi ska producera och vi ska kunna göra bra saker för vårt land inom jordbruket. Men varför skapa ett läge där jordbruket får problem för att de sedan ska få bidrag tillbaka? Det skulle jag vilja ha svar på. Tack, herr talman. Tack, Monica Heider. Tack, herr talman. Och tack, Ann-Charlotte Hammar Jonsson, för dina frågor. Ibland när man hör debatten här i kammaren så kan man undra om vi riktigt har samma världsbild. Jag vill inte förneka att vi har problem, att vi har höga drivmedelspriser och det drabbar både företagare och privatpersoner. Likaså som att de höga elpriserna också drabbar både företagare och privatpersoner. Samtidigt så ser vi ju en helt fantastisk utveckling i Sverige vad det gäller företagande, klimatuppställning och alltihopa detta. Så ibland funderar man på vilka olika världar vi lever i. Men där jag befinner mig i Småland så får jag givetvis också många frågor om både driv- och elpriserna. Däremot så får jag mycket positiva påstående och hejarop för att vi faktiskt har gjort den här elpriskompensationen som vi gjorde nu för 3 månader. Samtidigt är det ganska många som också förstås tycker att det är ju någonting som vi inte kan göra över tid, utan det här är en exceptionell åtgärd som vi gör här och nu för att kompensera för de höga elpriserna. Och sen vad det gäller bondepaketet så är det ju också en exceptionell åtgärd. Vi hade ju ett paket 2018 när vi bönderna drabbades väldigt hårt av torka. Och det här kan man väl kalla är ungefär samma insatser som vi gjorde då. Och det kanske vi behöver göra. Men det är klart att även bönderna, lantbrukarna, måste se till att de kan driva sin verksamhet med lönsamhet på egna meriter. Tack. Tack, Ann-Charlotte Hammar Jonsson. Tack, fru talman. Tack för svaret, Monica Heider. Fantastisk utveckling, ja det har vi ju. Man vill titta på de här delarna som handlar om att ställa om. Och de är ju viktiga och de ska på plats. Men för mig är det väldigt märkligt att man gör ett system där man kommer härifrån och man ska dit. Det är som att bygga ett hus jämfört med och ha en trappa upp, men man tar väck trappan först så man inte kommer upp till övervåningen. Först så drar man undan, stänger ner kärnkraft, man har höga elpriser, man har exceptionella åtgärder så här som ja, det är skillnad på torka eller på att ha hög skatt på saker och ting. Det är ju väsentlig skillnad. Det ena är väderlek som inte kan påverkas och det andra handlar ju liksom om politiska förslag. Och när man då har gjort det så finns inte det längre. Så man har inte möjlighet att ta sig fram. Och det gör ju liksom, hur ska man komma dit? Om man skriver så hårt på saker och ting så att människor hamnar i sitsar som gör att företag så att de inte kan leverera, det vill säga att man får inte tillväxt, man får inte vinst och man får då inte välfärd. Sverige har ju i ett kunskapsland som ska ligga på topp dessutom och kunna ta oss framåt. Vi gör ju fantastiska saker. Så varför slå undan benen på det som fungerar, som redan gjort, istället för att ha det kvar och se till så att alla kommer med, som Socialdemokraterna själv brukar säga, till det nya. Det hade varit det rimliga. Sen undrar jag sist om ledamöter Monica Heider har några nya besked kring det här med drivmedelsstationer och att de ska få stöd innan det är för sent och att man kan göra den övergången. Tack, herr talman. Tack. Slutreplik, Monica Heider, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Ja, vad det gäller drivmedelsstationerna så har det ju funnits stöd hela tiden, även förra mandatperioden, och det löper ju på och något annat har inte jag hört. Sen är det klart att vi ligger i topp i Sverige både kunskapsmässigt och innovationsmässigt och så vidare. Och det är ju det vi ser här nu i Sverige. Det är ju därför företagen kommer hit och vill investera. Om det hade varit så eländigt som Ann-Charlotte Hammar Jonsson beskriver så hade väl inte företagen stått på kö i norra Sverige eller mellersta Sverige för att göra de här miljardinvesteringarna. Jag tycker det är jättekonstigt. Det skulle ju dessutom svartmålandet som ni gör skulle ju kunna bidra till att de faktiskt inte vill komma hit. Men de kommer hit på egna meriter för att vi har ren och billig el. Vi har fortfarande billig el i Sverige, rätt om den är väldigt dyr just nu.
Så jag förstår inte riktigt er sägning där. Sen tror ju inte jag, till skillnad från Ann-Charlotte Hammar Johnsson, att kärnkraften är svaret på allt. Vi ska inte lägga ner någon kärnkraft. Vi har inte fattat några politiska beslut om att lägga ner någon kärnkraft, utan den ska få rulla på egna meriter. Och vi har inte sagt att vi ska lägga ner den. Däremot så är det ju, står ju folk på kö för att vilja investera i vindkraft. Stora investeringar, massor av ansökningar runt hela Sveriges kust, till exempel med havsvindkraft. För att de vill investera i havsvindkraft. Men det finns ju en risk att man pratar ner det när man tror att kärnkraften är lösningen på allt. Nya kärnkraftverk i Sverige kan vara klara tidigare som 10-15 år. Det är ju inte lösningen på dagens problem. Utan det snabbaste vi kan göra det är att bygga ut havsvindkraften och vindkraften. Tack, herr talman. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Det finns inga ytterligare talare anmälda. Är debatten om näringsutskottets betänkande 11 därmed avslutad? Svaret är ja.